Halv elva i den eviga dagen där solen rasar mot det döende ljuset och vinner. Det är svalare nu här på ön. En av hundratals i sjön Sommen. Vi sveper filtarna om oss från gröna lådor. Sådana vi har hemma med gula fulla av grus till vinterns is. Och vintern är hård här. Den vidsträckta ytan fryser, fritidsbåtarna stelnar som statyer vid sina bryggplatser där människor åker skridskor över den naturliga rinken. Ett band spelar klassisk rock på en scen i ett rum som återerövrats från vattnet. Kvarlevan av en pråm som en gång skeppade mat och kol och tegel. Generationerna lever tillsammans. En farmor dansar med ett spädbarn. Tonåringar sitter och pratar, flörtar utan självmedvetenhet. Jag vädrar den blå sötman från sockervadd, den familjära nöjesfältsdoften från grillad korv, smorda med såser och senap. Flaskan klinkar, glas, skål, cheers, le chida. Drinkarna flödar fritt på den här ön. Alla skrattar, ler, par, kysser varandra. Beslutna att ta vara på de sista soldropparna eftersom vinterns nätter är långa. Inget kan gå fel här. Då slår det mig som skotten från en AK-47. Morden på Utöja vid Norges kust. Anders Bering Breivik 2011. För mig i Wales såg jag och läste om det, men bara som ett illdåd bland andra. Dunbane, Hungford, Columbine, Soos, Utöja. Den vridna neonazisten poserande som polisman. Den här ön ett sommarläge för tonåringar, jagade och dödade så många han kunde. Det var 69. Några sprang skrikande in i skogen, nedsjukna av automateld. Andra tog skydd i tystnaden, försökte att inte andas, medvetna om sina tunga, dunkande hjärtslag. Hörde också han. Andra försökte simma i säkerhet, lätta att bräcka, fiskar från en tunna. Några drogs upp blödande, utmattade av räddningsbåtar. Jag förstår nu. Jag förstår varför den skandinaviska känsligheten splittrades. Och raseriet över massakern. Mina ögon smälter som svensk snö under våren. Det händer inte här. Hur skulle det kunna hända här?